Jag har lyckats kunde mig på här på en till such att jag skönta på en lös från utvarsmed uppe. Jag har suttit den kända mannen, han den rötterna här uppfra, som jag har lyckat vite om jag kan få en selfie samman vid. Trentur, är det okej att vi får kött selfie samman vid här? Ja. Är det ordan? Det är inget problem. Okej, jag suttit på landet. Och vi kan lycka vända på mig som jag suttit på. Ja, för jag ser ordentligt. Ja, du prövar det fel. Ja, jag gör det. Okej, vi smular spära och säga utvars. Utvars. Gjør ditt egna selfie og deil vi okna selfie.fo og vi møvlegerne være mega on vid telefon. Vodafone. Og lukker det sånn, jeg vil lukke å vise følelsene ut til kaffe. Hva er det for klær han inne ut til han var spørre ut? Jeg vet ikke, nekker vi ikke av. Ja, takk for det.